klart. Ett. Två. Kör. Så har vi dem iväg i dagens andra lopp. Ensam där framme på start och i ledning nummer ett, Gransjöns Rosetta. Andre häst två, Don Cherry. De tredje, nummer tre, Stenby Dahls linje. Och fjärde häst, nummer fyra, Lady Marion. Ett väl utspritt fält. Ledande är nummer ett, Gransjöns Rosetta. Är i mitten av svängen och har en bra bit ner till andra häst som är två, Don Cherry. Sedan en lucka ner till tredje, Stenby Dahls linje. Fjärde häst avslutande, alltjämt fyra, Lady Marion. Och vi är inne på rakan med nummer ett, Gransjöns Rosetta. Jagar längre ner, gör nummer två, Don Cherry. Med sin tur följs av nummer tre, Stenby Dahls linje. Sedan en lite längre lucka bak till fjärde häst, nummer fyra, Lady Marion. Och vi varvet kvar till mål för nummer ett, Gransjöns Rosetta. Jag gör två, Don Cherry som andra. Därefter tre, Stenby Dahls linje. Därefter nummer fyra, Lady Marion. Den är på väg ut på sista bortre långsidan med nummer ett, Gransjöns Rosetta. Meja Olsson är det som leder. Jagas av nummer två, Don Cherry och Christian Simonetti. Därefter en lucka ner till tredje, Stenby Dahls linje med Alice Krook. Avslutar jag nummer fyra, Lady Marion Nelly Nilsson. Med halvvarvet kvar till mål, nummer ett, Gransjöns Rosetta. Närmar sig allt med nummer två, Don Cherry, som är uppe i rygg. Luckan ner till tredje, Stenby Dahls linje och fyra, Lady Marion. Vi har dem i sista sväng, ett Gransjöns Rosetta. Då drar Christian Simonetti i höger tömmen och går ut utvändigt om nummer ett, Gransjöns Rosetta. De strider sida vid sida in i sista sväng. Invändigt ett Gransjöns Rosetta, utvändigt nummer två, Don Cherry. Lucka ner till tredje, Stenby Dahls linje och nummer fyra, Lady Marion. Har vi en liten kort galopp för invändigt ett Gransjöns Rosetta och då är det nummer två, Don Cherry, som leder när vi närmar oss upploppet. Diskvalificerad häst nummer ett, Gransjöns Rosetta, Meja Olsson. Info upplopp nummer två, Don Cherry, Sulkin, Christian Simonetti. Bara med upploppet kvar i ensam majestät nummer ett, Gransjöns Rosetta. Luckan är sen till andra, nummer tre, Stenby Dahls linje. Med knappa 50 meter kvar till mål, nummer två, Don Cherry, på väg hem mot en överlägsen seger i sulkin, Christian Simonetti.